har haft ett långt och givande samtal med min far idag. Gått igenom båten, skickat bilder och pratat om anatomin kring den här båten. För det var ju ganska länge sedan jag höll på med det här. Som jag förstår så är det här en plankköl. Man kan nästan se här. Det här är inte så bra liksom. Och det kan man ju tycka är lite fara och färde kanske till och med. Men själva kölstocken här uppe är fräsch. Och inne i båten är den ännu fräschare. Och här ser man från här så går det en skarv ner dit. Så jag tror att man kommer inte behöva byta allt. Här är som ett metallband som går upp förbi sandbordet som sitter här uppe. Sandbordet är det, den brädan som sitter närmast kölen och för samman skrovet med kölen, sandbordet. Då går det som en vet, skoning runt här. Den är ju jättedålig, den behöver bytas. Jag tror att jag kommer kunna plocka bort de här bitarna här. På båda sidor. Och byta dem. Sen har vi ju skäddan. Som jag börjar här. Från köljärnet så går skäddan ut. Och håller i propelleraxeln där. Den här är också väldigt dålig. Det är mycket mer gods kvar i den. Men den kommer behöva bytas på sikt också. Det som syns här det är ju att för kanske 20 år sedan. Så blev ju epoxy väldigt populärt. Det var ju som en riktig skänk till båtrenoverarna. Och epoxy är ju bra på många sätt. Här har man lagat med epoxy. Förmodligen för att det här sandbordet är dåligt. Så har man förstärkt det med epoxy. Men risken är ju att det bara hamnar fukt innanför och blir dåligt. Så att den här epoxyn ska bort. Och sen ska den bordläggning som är dålig, den ska bytas. Så ser ni här, kommer epoxylagning. Den här ljusare vita. Nu är det ju så torrt så det är lite svårt att veta. Men det här måste plockas bort. Här är mahogny. Det är lite mjukt. Det man kan se här. Är att just i akten på en sån här båt så är ju plankorna väldigt raka. Det är inte jättesvårt att byta. Det är ju nästan som att byta ut en bräda i trädgårdsbordet liksom som är dålig. Med viss reservation för vissa konstigheter. Men här är det också epoxy. Så det här ska, det är bara massor av skrapning. Så kommer nog det här bli bra. Men en lite upplyftande diagnos nu i alla fall på kölen. Förhoppningsvis. Vi tar oss upp här. Här är kölsvinet, botten inne i salongen. Nu vet jag inte hur mycket jag syns, men vi provar så här. Här är kölen. Och här är slutet på motorbädden akteröver. Så de här går ju iväg en bra bit här. Och sen har vi, nu ska vi se vad det här heter, bottenstockarna som går tvärs med båten. De håller ju ihop, de möter ju upp med spanten som är som skelettet. Om det här är ryggraden så håller de här ihop kölen med bordläggningen. Och här är sandbordet som jag pratade om där nere. Som sitter fast i kölen och också förbinder utåt. Men de här bottenstockarna heter det. De är gjorda i järn och så är de galvaniserade. Och sen när galven har släppt blivit dålig så har de börjat rosta inifrån. Rosta. Så att de är ju helt brödiga så här. Så de här måste bytas. Och det innebär att man
får förmodligen demontera en del av inredningen här. Sen plocka bort dem här försiktigt. Malla av dem, göra nya, helst i rostfritt. Sätta tillbaka. Men de här måste bytas. De är rätt många. Det tyder väl på att den här båten är gjord för att gå ganska fort. I dåtidens mått. Det är väldigt förstärkt. De sitter ju med 60 cm mellanrum ungefär. Så det är enkelt. Easy, easy peasy. Här är skarndäck som det kallas på båten. Ni ser, här är ett akterdäck. Och sen är skarndäck. Och skarndäcket följer ju hela vägen fram till fördäck. Då ser man här. Oj jäklar, det är ljust och det är mörkt. Nu ska vi se. Så. Här har det separerat. Och akterdäcket som är i dåligt skick. Som behöver bytas. Det, liksom, det sitter inte ens fast. Det har sjunkit en centimeter här. Så att det här måste ju plockas isär sen. Men aktuell status nu är att skrapa. Och skrapa. Lägga någonting under här och samla upp det mesta. Det blir jättemycket skrapande. Men tack och lov är det ganska enkelt. Liksom. Det bara trillar av. Skrapa, skrapa, skrapa. Ska jag börja med nu. Jag kan inte hålla mig längre. Och sen börjar jag fundera på den här biten. Ska jag göra allt det här tråkiga. Kanske inte så bildskönt i början att hålla på. Jag vill ju hålla på med finish där uppe och sånt. Men få det här tråkiga gjort så man vet att själva strukturen i båten är helt schysst. Sen börjar det roliga.